Här har vi en av våra senaste nytillkomna bilar som jag tänkte vi skulle visa lite på klubbträffen här. Man kan väl säga, jag skrev ett inlägg på Facebook tidigare och skrev att vi petrolheads på Jaguar, vi var tvungna att komma in i framtiden. Och sen när jag skrev det så kom jag på att det var kanske inte det bästa att skriva, utan snarare samtiden är det väl så. För att det är ju så att verkligheten idag är ju att mer och mer bilar blir eldrivna på ett eller annat sätt. Och det här är ju då en Jaguar I-Pace. Namnet på den här bilen är ju något förvirrande just för att den här heter ju då på engelska, det är ju lätt, då heter den I-Pace. Sen finns det då för I heter ju I på engelska. Om vi skulle säga det här på någon sorts svengelska eller svenska så skulle vi ju säga I-Pace. Problemet är att Jaguar har ju en modell som heter det också, som heter I-Pace på engelska med ett E som Erik. Och det här är ett ständig källa till förvirring, att man vet inte om man pratar om E som i Erik eller I som i Ingvar när man pratar om de här bilarna. Men det här är en I-Pace om vi nu håller oss till engelska så att säga. Och den kom ju då till årsmodellen 2019, så den har ju varit med oss nu ett tag. Och Jaguar har ju sålt ganska många av den. Det är en ganska stor bil och lite så här typiskt lite SUV-aktig, lite lägre än många SUVar, men lite så här crossover. Vi tar väl oss en liten tur med den, Lennart. Då ser vi ju de här roliga handtagen som sticker ut. De är ju säkert jättekul när det är tjock isbark och de vägrar hoppa ut. Men det har vi hittills inte fått uppleva. Då den här bilen är en årsmodell 2021. Du kan lysa in där så ser du när man hoppar in i bilen så får man direkt reda på hur mycket har jag kvar att köra och hur mycket ström är det i batteriet. Nu är det 54% och den säger att vi ska kunna köra 142 kilometer. Det baserar den ju på hur man har kört på sistone och nu kan vi väl ärligt säga att vi har inte kört så där räckviddsfrämjande. Det har varit kallt, man har haft på värme och elvärmeratt och dessutom har man velat testa prestanda lite, så många som har provkört bilen har nog kört rätt så hårt. Men den ska ju kunna klara en 35 mil på vintern och kanske uppemot 40 på sommaren. Sen första gången man kör en sån här bil så blir man ju lite förvirrad, för det är ju keyless precis som på en vanlig Jaguar, höll jag på att säga. Annars är det också så att förarmiljön är ju ganska så lik egentligen alla andra moderna Jaguar. Det är ju inte, man känner ju fortfarande att det är en Jaguar och att det är en vanlig bil. Men man startar den med att trycka på den här knappen. Och då händer ju egentligen ingenting annat än att alla instrument tänds upp. Om man då är inte riktigt van vid det här så fattar man inte riktigt att bilen faktiskt har startat så att säga. Men vill vi då åka iväg, ja, då trycker man ju bara på, nu ska vi backa, så då trycker vi på R här på. Och så hör ni här ett litet ljud, och det är ju för att varna fotgängare att här kommer en bil som är väldigt tyst. Så det är ju, elbilar idag måste ju ha det här ljudet. Sen här är lite häftigt också. Här ser ni en 3D-kamera som de kallas. Nu är det så blött här så nu är inte bilden överdrivet klar. Men annars ser man det betydligt bättre att man ser faktiskt en bild av omgivningen här. Så det är ju kameror runt om så att säga. Och nu ser vi kameran framåt. Det är inte bara backkameran på de här utan det är ju även framkamera vid parkering så att säga. Och då ser ni här på. Nu kör vi iväg. Min 8-åriga dotter, hon säger att den här bilen låter som ett pågatåg. Det är ju det här ljudet när man det ljudet. Och sen kan man hela tiden här i displayen också se hur nu förbrukar vi ganska mycket kraft. Ni ser att den
står över på det blåa där det står power. Trycker man på gasen, ännu mer på gasen, så åker den upp mer. Sen när man släpper gasen, då hamnar man ju på charge. Då laddar den ju sig. Det finns 2 inställningar på det. Att man kan ställa in den så att den här återgenereringen inte är speciellt stark. Många tycker att det är otäckt med den här återgenereringen, för det är ju så att när man då släpper gasen så motorbromsar bilen väldigt, väldigt kraftigt. Om vi nu släpper här, så utan att röra bromsen så stannar den så här fort alltså. Och det tycker många är lite otäckt, så därför är det många som vill ha kopplat bort det. Min personliga uppfattning är att det här vänjer man sig vid väldigt fort och att det ger en helt annan typ av körning, och det sparar väldigt mycket energi för bilen, för då återanvänder man ju rörelseenergin när man behöver sänka farten inför något. Man behöver sänka farten av någon anledning. Men i en lång nerförbacke som den som är ner till Joes garage till exempel, där behöver man liksom hålla emot med gasen lite. Det är lite annan körning. Man kan inte släppa helt och hållet, för då stannar bilen nästan i nerförbacken. Annars är den ju, och det är ju där jag vill säga att Jaguar har sin styrka, att annars att köra bilen så är det ju så att det känns ju verkligen att det är en Jaguar. Den känns inte så dramatiskt annorlunda att köra än en F-Pace till exempel. Den känns väldigt väl ihopskruvad. Kvaliteten på alla inredningsdelar och sånt är precis som man kan förvänta sig av en bil i miljonklassen, som det ju nästan är. Många andra elbilar som vi inte behöver nämna vid namn, där är ju detaljkvaliteten högst optimistisk, och bilarna är ju dåligt målade, och inredningarna känns som en blandning av väldigt fina och påkostade grejer och sen liksom spakar och grejer som man har hittat i biltillverkarnas överskottslager. Så här briljerar ju bilen i sitt väguppträdande, och liksom att det är knak och skrammelfritt och hög kvalitet i alla detaljer. Väghållningen är ju en annan sida, den briljerar. Den är ju som en gigantisk hundkoja, brukar jag säga. Den har sina hjul långt ute i hörnen. Inga överhäng egentligen. Man har ju kunnat utgå från ett så att säga på engelska säger man clean slate, från ett tomt blad när man har ritat bilen. För att man har ju inte behövt tänka på motorer, utan här är det så att man har batterierna under bilen mellan hjulen, och motorerna sitter ju en på var axel så att säga, så det är inte heller någonting som tar så stor plats. Så det är därför bilen är ser ju för många väldigt främmande ut. Den har korta överhäng, nästan ingen motorhuv och en väldigt kraftigt sluttande vindruta. Men det här ger också fantastisk väghållning, för att bilen är bred och hjulen sitter långt ut i hörnorna, välkonstruerade hjulställ, och tyngdpunkten är ju fantastiskt låg på grund av att bilens tyngsta detalj är ju batterierna, och de ligger ju helt platt under golvet. Så att trots att det är lite grann av en SUV, man kliver upp lite grann i den, så känns den oerhört stabil i kurvor och så vidare. Där finns egentligen ingen krängning att tala om alls. Vi svänger in här så kan vi se om vi hittar någon kurva där vi kan prova lite mer och visa lite. Hur funkar den då att köra dagligdags? Nu har jag, för just det här är inte min bil utan det här är ju firmans bil, men jag har behövt bekanta mig med bilen för att kunna veta vad man ska prata om, så därför har jag kört den här bilen i några dagar nu själv, och det är precis som vilken annan bil som helst, att den är väldigt lätt att lära sig att leva med. Det enda är ju att den har ju såklart kortare räckvidd än en bensinbil med en stor tank. Det får man ju vänja sig vid och anpassa sig efter såklart. Annars är den stora fördelen om att värmen kommer ju givetvis direkt, eftersom det är ett elektriskt värmeelement. Kraften kommer direkt. Nu får du vara beredd här, Lennart, för nu så ska du få känna att 400 hästkrafter kommer så här.
Så att 70 till 120 vet jag inte, det mätte vi inte, men det gick väldigt fort. Det gör ju att körupplevelsen är ju fullständigt annorlunda jämfört med en XKR till exempel. Den är ju explosiv den också. Men den har ju lite mer av en fördröjning såklart. För att när man trampar på gasen så behöver ju liksom motorn få upp andningen, och den har olika mycket vridmoment på olika varvtal, och alltså den här bilen ökar ju då precis som alla andra elbilar helt linjärt. Vridmomentet är ju samma på alla varvtal. Så att absolut, det är bilar som inte är svåra att leva med dagligdags. Nu ska vi köra tillbaka och ta in den i bilhallen så vi kan titta lite mer på lite detaljer. Bland annat kan vi ju prata om hur man bär sig åt för att ladda den, och vi kan titta lite mer på designen. Just det, när vi nu är här inne i bilen kan jag berätta att det här är en 2021 års modell. De fanns ju, första årsmodellen var 19 och 20 som är väldigt lika. 21 fick man en ny panel här som kallas för Pivi. 100% ärligt vet jag egentligen inte exakt vad det är för skillnad i funktionalitet, men allting ser ju lite modernare och finare ut. Den har snyggare layout och det är snyggare. Den här har ju då också det här med Apple CarPlay, och den har ju då en snyggare navigation. Allting är liksom allting är lite så här mera modernt helt enkelt. Annars är den stora skillnaden på just 2021 års modeller som gjorde att vi valde att som första I-Pace och så att säga ha till salu på Joe's Garage, det var ju just att 2021 så fick man ju en bättre inbyggd laddare så att säga, som då kan ladda trefas 11 kilowatt. När man har de tidigare årsmodellerna har ju bara en 7 kilowatts laddare. Problemet är ju att skillnaden blev ju ännu större i verkligheten, eftersom 7 kilowatt på en fas, det skulle ju kräva en fruktansvärt stor huvudsäkring som man ju nästan aldrig har på ett hemma hos sig. Så att i praktiken kan ju den här 7 kilowatts laddaren kanske bara ladda 4 kilowatt. Så att den här 11 kilowatts laddaren kan ju i princip ladda i princip 3 gånger så mycket. Eller 3 gånger så mycket eller 3 gånger så fort, hur vi nu vill ha det. Gasar man på så här så blir det ju inga 40 mil i räckvidd heller, utan man blir påmind på en elbil på ett helt annat sätt att ens körstil har betydelse. Så är det ju givetvis med en stor bensinbil också, att gasar man på mycket så ökar ju förbrukningen, men på något sätt så tänker man det på ett annat sätt med en sån här, där man liksom blir påmind om det hela tiden med mätare och grejer. Ja, det här är också en lite svår problem, och det här är någonting som verkar ha ändrats på den nyare årsmodellen, för min kollega har en 2020 årsmodell och han har haft ett i sitt tycke stort problem när han skulle stanna vid sin brevlåda och ta ut tidningen på morgonen på vägen till jobbet. Att då har inte det gått att lämna motorn igång så att säga, utan när man har klivit ur bilen så har den stängt av sig helt och hållet. Och det har ju då gjort att man har fått trycka på startknappen igen och vänta på att pekskärmen ska komma igång och så innan man kört iväg. Det verkar man ha tagit bort nu här, den energibesparingen, så att har man lagt i P här så kan man gå ur bilen och allting är igång här, fortfarande lampor och pekskärmar och sånt. Utan vill man stänga av den så stänger man av som vanligt här. Så är den avstängd. Nu har vi 49% kvar, vi har halva batteriet kvar.
Men jag tänkte att vi skulle titta lite på det här med laddning. Då är det så att det finns egentligen, har jag fått lära mig nu på sistone, 3 sätt att ladda en sån här bil. 2 bra och ett riktigt bra och ett hyfsat och ett som inte är så där lysande. Och är det så att det här påminner nästan lite grann om en gammal folkvagn eller till och med Porsche för den delen, att tankluckan den sitter här på vänster framskärm, och här bakom finns då uttaget för att ladda. Vi har dels ett stort uttag här som är egentligen för hemladdning kan man säga. Och här nere finns då ett mindre uttag. Man skulle kunna tro att det är tvärtom, men här är ett mindre uttag med bara 2 stift som är då för en likströmsladdning. Det är så man kan ladda på sådana här riktiga snabbladdare som finns ute. Där man kan köra in fruktansvärt mycket el på en enda gång och ladda den riktigt fort. Man kan ladda den upp till ungefär 80% på en 40 minuter någonting med en sån snabbladdare. Så det är inte så farligt. Sen här, den här använder man om man vill ladda bilen hemma till exempel. Och då finns det 2 sorters kontakter till det. Det finns då den här sladden som jag då använde idag faktiskt när jag laddade bilen. Den har en sån här stor koppling för 3-fas. Här. Och den kopplar man ju in här. Och sen låses den fast där så att den inte går att dra ut. Andra änden kopplar man då in i en sån här, antingen en laddstolpe som kan finnas vid en mataffär eller hamburgerrestaurang eller vad det är, eller i sin hemladdarbox så att säga som man har installerat. Det är nästan en förutsättning om man har en sån här bil att installera en sån riktig hemladdningsbox. Och då kan man då ladda den här bilen med 11 kilowatt. Och eftersom batteriet är, batteriet är på 90 kilowattimmar. Så att det kan ju ta, då tar det ju, om det skulle vara helt tomt så är det ju sådär ungefär en natt för att få det fulladdat. Det är inte riktigt så lätt att räkna på det sättet för att det går olika fort beroende på var i laddningscykeln man är. På slutet så laddar den väldigt långsamt för att optimera laddningen. Men på en natt så har man ju laddat upp det fullt även med en hemladdare då. Sen finns det en sladd som egentligen är mer som en nödlösning kan man säga. Då får vi koppla loss här. Och så trycker man där och så får man vänta i 6 sekunder. Och sen kan man då dra ut den igen. Och den här sladden då som också följer med bilen. Det är den här som ju då är en sån här. Den ser precis likadan ut i denna änden. Och sen i andra änden är det ett vanligt vägguttag. Och det är ju så att den kan man ju då använda om man inte har en riktig laddbox hemma. Då kan man ju koppla in den så. Och sen har du ju en sån här som ser ut som en vanlig nätadapter eller någonting. Och sen kan man då sätta i den i ett helt vanligt eluttag. Den här lösningen är ju, dels är den ju oerhört långsam. Det tar alltså fruktansvärt lång tid att ladda bilen på det här sättet. Och sen ska man ju ärligt säga att det här är ingenting som någon egentligen rekommenderas på lång sikt så att säga. För att det överbelastar ju i slutänden eluttag och sånt. De är ju avsäkrade givetvis men erfarenheten har visat att det finns skulle man använda detta dagligdags i många månader så skulle antagligen eluttaget bli överbelastat och då finns det ju såklart en brandfara. Men bara så här lite nöd om man är hemma hos någon bekant till exempel som inte har som inte har någon laddbox och man verkligen behöver komma därifrån till närmsta max så kan man visst ladda på lite grann så här bara. Men man ska vara noga med att man inte lämnar bilen så utan någon sorts uppsikt.
När den då håller på att ladda så ser man det när man öppnar dörren. Då kommer det här så småningom en information. Nu ser du här att nu står det någonting också. Så ser längst ner till höger där står det hur lång tid den har kvar innan den kommer att ladda fullt. Och med den här fantastiska laddningen som vi har kopplat in nu så vad står det? 28 timmar och 9 minuter. 28 timmar, ja. Så att det går inte jättefort. Men det är som sagt var ingenting som är rekommenderat att använda som primärladdning, utan detta är bara som en sorts, ja, det är som en reservdunk kan man säga. Fast så att så går det till att ladda bilen. Jag har då testat de här senaste dagarna lite grann hur det fungerar. Det är det som är lite frustrerande då, som ni som är elbilsägare eller förare säkert känner igen er i det, att det finns ett flertal olika system. Så att man måste kanske skaffa en app från E.ON och en annan från en annan app från något av bensinbolagen och en tredje från något annat ställe för att kunna ladda då. Annars måste man ju köra runt och leta tills man hittar rätt sorts laddning och då kanske man hinner få slut på ström till dess. Annars tänkte jag vi skulle titta lite på designen. För vi pratar om att den här bilen är totalt annorlunda än andra Jaguarer. Det är den ju också, men bara till en viss del. Grundformen är ju väldigt olik egentligen. Det är det här med en ganska kort motorhuv. Stora hjul som sitter långt ut i hörnorna. Ganska hög. Men den är ju ändå lägre än vad många SUVar är. Så jättehög är den ju faktiskt inte. Men däremot så är det ju så att de har bibehållit en hel del Jaguar-designing cues som man brukar säga. Hade vi nu haft en live-publik här så hade jag bett er att peka ut dem. Nu får jag göra det istället. Det är ju så att om vi börjar bakifrån så ser ni ju att förutom det uppenbara att det är fullt med Jaguar-katter och Jaguar-emblem på många ställen, så ser ni att baklamporna på Jaguar, de går ju sedan XJ-seriens dagar egentligen den här lite grundformen och sen går de ju då runt hörnet på det här sättet. Väldigt typiskt Jaguar. Sen har vi den här lilla rutan. Det här är också något Jaguar haft ända tillbaka sedan 50-talet och kanske ännu längre. Sedan Mark 1 och Mark 7 och alla dessa hade ju en liknande design där man hade den här lilla rutan längst bak. Ursprungligen var det ju en ventilationsruta som man kunde öppna såklart på en ni som har Mark 2 så känner igen det. Och då dessutom den här formen på rutan att den går ner här så här, den är inte fyrkant utan den går ner så här och sen så vänder den bakåt igen. Precis det här är en Jaguar Design Q. Och likaså detta att den har lite grann av det som de kallar en hunch här över bakskärmen. Att den liksom hukar sig. Bilen har en kurva över bakskärmen. Fram har vi ju samma sak att skärmarna och därmed huven, de har en dubbelkurvatur. De har också lite grann av en hunch. Att den kommer så här och så viker den ner igen där. Lamporna är också en stiliserad variant av Jaguars dubbelstrålkastararrangemang som kommer tillbaka sedan 50-talet med dimljusen i fronten så att säga. Och som sen utvecklades på XJ serie 1 och så vidare. Här är ju dubbla strålkastare också. Grillen kan vi ju verkligen säga att vi känner igen. Här har vi en jättegrill med Jaguars typiska form. Vad den egentligen gör, jag är osäker på om den överhuvudtaget släpper in någon luft. Det gör den nog inte utan, jo här gör den. Där är ett luftinsläpp här som nog kyler batterierna på något sätt. Men det är en väldigt typiskt utseende med sin grej det också. Detta är också typiskt att motorhuven har den här formen. Ja, motorhuven. Det är ju ingen motorhuv egentligen men vi får kalla det motorhuv för enkelhetens skull. Den här huven den har den här kurvaturen här. Med den här brukade man kalla för power bulge om det var en amerikansk bil i alla fall. Också något som har varit med sedan XJ6-ornas dagar och som liksom gör att man inser direkt att det här är en Jaguar. Det är inte någonting annat så att säga. Utan det är en Jaguar.
Så att det här är väl frågan. Är detta då framtiden för bilar? Ja, därom tvistade lärde som man säger, och det får vi väl se. Det som vi kan vara väldigt överens om, det är som sagt för att det här är samtiden. För just nu är det elbilen som gäller. Jaguars framtid på halvlång sikt verkar ju ligga inom elbilar. Och det får vi petrolheads tycka vad vi vill om, men det är ett faktum att det kommer att bli så här. I nuläget är det lite småstruligt det här med att man måste ha olika appar och man är beroende av att laddstationer fungerar och man kör mycket ute på vägarna. Kör man bilen själv som de flesta av oss gör lokalt, att man sällan kör mer än 10-15 mil om dagen och har en villa där man har en egen laddbox, ja då är det egentligen idealiskt med en elbil. Man behöver aldrig besöka någonting annat än sin egen lilla mack där hemma så att säga. Då förlorar man ju absolut ingen tid på elbilen. Det är ju snarare tvärtom, att man slipper slösa tid på att åka och tanka någonstans. Utan då gör man ju det när man ändå sover eller äter middag eller vad man nu gör. Så att beroende på vad man ska använda bilen till så fungerar det ju redan idag väldigt bra. Och som sagt var, samtidens bil är ju elbilen, så är det ju. Men visst kan man ibland sakna ljudet från en V8. Men ljudet från ett pågatåg, som dottern säger, det är inte helt fel det heller. Vi får se vad framtiden innebär. Om det kan vara så att det är bränsleceller som är framtiden och detta är samtiden. Eller om den här Otto-motorn gör sin comeback med renare bränslen och så, som Jens har forskat lite här i. Det är också mycket möjligt. Den som lever får se, som vi brukar säga. Men för närvarande så hakar vi ju såklart på det här tåget med elbilar även på Joes Garage.